Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och... Oj. Riley lever jag. Välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen i alla fall. Och det här är Far Cry 3. Och vi har ju den här trevliga saken. Då ska vi se vad vi ska hitta på idag. Hur ser det ut här nu på vår kära karta? Vi har två baser kvar som jag tänkte vi ska ta innan vi går till nästa mission. Så att vi kör väl den där då. Nej, vi kör där. Och så går vi där först. Yes, gas down. Brum, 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 brum. Upp. Thanks. Painted black. Yeah. Du vill att jag ska skjuta på saker eller vad då? Okej. Okay. Vad vill du att jag ska skjuta på då? You make a bet. You get 5 knives, I get 5 knives. I throw the target, you throw. You beat my score, you win. Okej. Okay. Okej. Okay. Let's kasta kniv. Jaha. Dangerous. Jag tvingar hålla in. Yes. Okej. Okej, here we go again. Kan du sikta lite där? Så ja. Kan knivarna träffa varandra i frågan? Väldigt mycket knivar som sitter där nu. Och... Hej! Oj, lite... Nej, jag blir bara irriterad på det här nu. Jag är för att jag är dålig. That's it. Dun, dun, dun. Och... 5. Ja, men hallå! Jason, du är ju fan värsta elitnist. Ja, varsågod. Du behöver de pengarna mer än mig. Ha en trevlig dag. Rematch? Rematch? No. Kan jag ta dem? Kan jag driva dem? Tydligen inte. Okej. Okay. Ja, upp. Hopp. Då ska vi hitta en bil, tänkte jag. Börjar det bli natt eller är det morgon? Det vet inte jag. Bom, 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 bom. Jävlar vad stora ni var. Jag har tydligen inte dödat tidigare. Yay, fjädrar, woho! Här har vi en liten bil. Mysepys. Vi har nog en så att vi kör lite hit. Brom, brom! Let's go and do this! Let's liberate the island! Mm-hmm. Det börjar bli natt, va? Ja, plattskaft. Ska vi se, då ska vi ner här. Inga problem. Ah. Vi backar lite då. Åh, hej. Ja, det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt, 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 lugnt. Ja då, inga problem. Där har vi basen. Okej, okay, hoppa ut. Hoppa ut, sa jag. Jaha, det är väl bara fram med snipern då. Det är en eldkastare om någon anledning. Kanske inte ska stå i vindriktningen. I see you där. I see you. Vad är där då? Vi tar dig först kanske. Men. Vadå? Gud, vad dåligt det är då? All right. I'm gonna unplug Hoyt's phones. Hello, Sam. In order to halt the communication between the privateers, you must blow the satellite dish. Är det här uppdraget? Det vet inte jag. Ja, det är det. Jag åkt fel. Men ja, det är sånt som händer. You need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up. We'll save some C4 for that big metal door blocking the bunker entrance. Yeah. Där får vi ta sen. Det tar vi nu. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help.
Hur ser det ut annars då? Det är inte så mycket annat. Jo, där är en massa folk. Hej! Kom igen då! Tack så mycket. Nu står du och siktar på mig. Väldigt otrevligt. Så! Let's go! Go, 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 go! Assault! Raus! Ser du där? Ja, det var lite med. Those doors are made of steel. Explosives will do the trick. Ja. Jag råkar ha lite dynamit med mig som jag inte vet var den kommer ifrån, men eld i hålet. Yes. Go, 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 go. Varför fel vapen? Okej. Okay. Oops. Varför tog du upp den? Det var inte meningen. Wow. Aj. Åh. Gud vad ni svär då. Vi har ju faktiskt eldkastaren, så att det är väl bra close combat. Anyone here? Ah! Hey, sorry mannen. Tog jag hela rummet här på grund av explosives? Ja, det gjorde jag. Die dead! Åh, pengar. Tack så mycket. Oops. Oh jävlar, det var surprise vinst. Oj, så brinner jag. Åh, sluta brinda. Gas, gas, gas. Kan du gå, lille bosse, ser du? Ja, det brinner. Ja. Ta det lugnt. Sorry, boven! Men... Zero bars, Hoyt. Sam, that's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there. And everything will be A-okay. Ah! Oh, shit. Oh, varför jag rycker till sådär? Det vet inte jag. Sorry! Oh, shit. What
Jaha, jag måste vara kvar där. Åh nej. Åh, idiot. Är det min helikopter eller deras? Det vet inte jag. Oj. Jaha, hur ska jag komma dit nu på ett smidigt sätt? Nu är jag i början här. Fan. Ah, okej. Tratthål. Ta en liten slurk kaffe på det här. Ska vi se om vi kan vara lite mer. Vi behöver mer. Kom igen nu. Pom, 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 pom. Det är stort. Better have enough explosives. Fuck you two! Så är det här lilla bok. Wow. Det där var inte meningen. Wow, jag blev brändad. Vart tog Woven vägen nu då? Vi börjar med en sån här. Sen så sätter vi en... Är det X? Jag glömmer alltid bort. Vad är det? V? Z? Nej. F? Nej. Men vad är dum eller? Nu får jag fram vapenhjulet. Alltså, jag har gjort det 100 miljarder gånger. Men just nu så verkar jag bara dött. Ja, X var det tydligen. Okej. Mine. Mine och mine. Sorry. Okej, vi ska hålla det här helt enkelt. Sam, that's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be a-okay. Campy, campy. Bram, bram, bram. Hej, hej. Jo då, strax. Aj, sorry, förlåt. Jag ber om ursäkt. Vad hände där? Jag gled, okej. Jag vet inte om du är med mig eller mot mig. Nej, jag är inte död nu, snälla. Tog kut och heal. Jag kan inte heala just nu. Come on! Ska inte den där sprängas nu typ? Jo. Bam! I can handle it, because I'm Jason Brody, I'm so fucking awesome, yeah! Sådär då, då har vi klarat ett uppdrag. Det var inte meningen, men nu gjorde vi det. Det ser jag. Hej. Jason. Dennis, I found my brother. He's alive. What about Hoyt? I have a plan to kill him. He has my brother. Riley needs my help. Det är så roligt här. Nej. You are warrior of the Rakiat. Ja. Let go of your past. This
ties to your family. Aye. You weak. He's my brother. Remember, we are your family now. Karta tack. Vart hamnar vi? Okej. Okay. Dit skulle vi. Då åker vi tillbaka till Gastown och så ska vi komma ihåg att åka rätt den här gången och inte ut i buschen. Så då tar vi de här två baserna. Fan, thank you. Ah, ammo please. Ammo. Sell. Quick sell please. Yes. Back. Och ammo var det. Ah, det är 1000 spänn, trevligt. Reveal. Yes please. Bam. Dörren. Dörren. Där är du. Hej. Då ska vi se. Vart skulle vi då? Det hade markerat där, men det räknades inte. Okej, okay, ditåt. Och hej. Och ho. Jag sa oho. Ja, men alltså Jason, du kan göra så jävla magiska saker. Men att klättra över en liten plåtvägg, det går inte. Åh, hej! I see the base. Och sen ska vi ta och hitta ett litet ställe och stå på för och plocka dem. Eller så kör vi Total Assault. Det verkar inte så stort ställe. Bam bam. Bam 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 bam. De vill ju se mig från en miljard meter liksom när man gör sådär egentligen, men... Let's sneaky sneaky. Det var inte meningen. Ja, det där var ju dumt att tajma det där med en bil. Aj, aj! Jävlar vad du skräms. Ah! Okej, okay, nu blir det kaos. Öster, det där norr, det där borta va? Var är ni? Åh jävlar, där är ni, hej hej! Nej, inte RPG, inte RPG, inte RPG, Ah! Inte skrämmas heller, det är felaktigt. Så, nu är det bara tre kvar. Hej, hej. Det gör ni, ja. Helikoptern. Aj, där är du. Det här blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Det vill vi ta ut. Ja, men den missade du. Nej.
Thank you. Jag är blind av det. Är det P-tratt? Wow. Så, det var inte så svårt. Då har vi alla baser på ön. Nej, det har vi inte alls. Vi har faktiskt en kvar. Det glömde jag. Thank you. Ah! Hello? Oh, computer. Thank you. Vi har tre memory cards kvar. Det vill säga, de är säkert på ställen som jag har varit på, men jag glömt att plocka upp. Det får jag väl göra off-cam och ta alla dem. Så, då kör vi sista basen då. Bam! Inte så långt. Det är en båt som står där och bara väntar på oss, så att... Åh, hej! Men hallå? Är du räknas du som trasig fast du inte ser trasig ut, eller vad är med? Okej, skitsamma då. Det kan ju vara krokofantland här, tänker jag. Det gillar vi inte. Vi vill byta ut den där, faktiskt. Thank you. Any boats left? Här har det brunnit en del. Hej, hej. Okej, okay, let's krokofantis shit. En krokofantastisk. Oh, ho, ho! Varför säger du krokofant? Jag vet faktiskt inte. Hej fisken. Det är väl mer bara för att jag säger det. Jag vet inte. Jag säger så mycket dumt. I need a car, please. Jag menar, det är... En halv kilometer fågelvägen. Är det där en båt som man kan använda? Nej, det där är en bil som man inte kan använda. Hej, hej. Props. Jag ska inte vara i det här vattnet. Vi vet att det kanske är olyckor och det vill vi inte. Hopp. Hopp. Åh, oh, hej. Ah! Jag är på glid! Där har vi basen. I see it. Let's take the base! Ayo, silver! Whoop, tappa. Jag tryckte fel där. Där brinner det lite. Okej, dit ska vi. Hopp. Så här kan man göra lika. Gärna. Coming up. Inga problem. Okej, då kör vi. Smask. Bum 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 bum. Tänker du inte ge spantron? Nej, förlåt. Hej. Jag har inte gjort något. Då börjar de bli lite upprörda på mig här. Ryggskott.
Och det här är så nervigt ändå. Jag är nervöst. Kan man klippa dem där dubbelt, tror jag. Ja, han bad om det. Sådär ja, öns befriare. Haha, det gör det. Sådär då, då har vi tagit alla... Alla... baser. Hopp. In. Boom. Hoppas det är dator här nu. Se vad det är för hunting quest också. Jag vill in här. Haro. En sån här. Det låter inte som dator här. Bom, bom, bom. Hej varanen. Och det är en vanlig. Ja, vi gör så att vi stannar där för idag. Vad tyckte ni om det här avsnittet? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och om ni inte prenumererar så gör gärna det, så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt här på min kanal. Jajamensan. Och det är med Whitebit. Ja, det gör jag faktiskt. Hej!